Nikolaj från Indus centrala stan. Norr järnväg. Jävlar. Bra! Och där kommer vi köra. Bra. Åh, du sköt på honom. Ja, du lägger. Det står precis där. Vi bara hoppa in här. Överlev. Ja, ja, visst. Nu ska vi se när jag öppnar huvudet. Jävlar vad det måste vara en träff. Open Kennedy-sidan. Jag är utanför.